Ja, man ska först och främst akta sig för alla de som är infekterade. Om man tänker på att influensa är ungefär lika smittsam som smittkoppor, så förstår man att det är ganska lätt att få influensa på hans. Ja, man ska först och främst akta sig för alla de som är infekterade. Om man tänker på att influensa är ungefär lika smittsam som smittkoppor, så förstår man att det är ganska lätt att få influensa på hans. Ja, man ska först och främst akta sig för alla de som är infekterade. Om man tänker på att influensa är ungefär lika smittsam som smittkoppor, så förstår man att det är ganska lätt.